Välkomna till den här sommarmusikkonserten i Tyresö kyrka. Och ett extra välkommen säger vi till kvällens gäster, Claes Wahlroth, flöjt, och Janne Bengtsson, flöjt också. Flöjttoner i silver och guld, och jag som pratar just nu heter Magnus Sköld. Vi har ett blandat fint program ikväll, och inledningsvis hörde vi det som vi kallar för inledningsvisa. Passande, ja. Det heter så, stycket. Den är kanske mer känd som Klinga mina klockor av Benny Andersson. Nu ska jag lämna över ordet till Janne. Och det är... du får tala om det. Vi fortsätter med ett litet stycke av Mozart. Ett rondo som är ett fristående stycke av honom helt enkelt. Rondo i D-dur, kursnummer 373. Håll till godo.
Nu ska vi fortsätta med ett stycke för flöjt och orgel av Gunnar Hahn. Och det är Vallareflöjt och Längtans flöjt. Thank you.
Nästa stycke har jag faktiskt skrivit själv, och det var en, man kan säga att det var en stämning som kom över mig i dessa coronatider. Jag var lite sorgsen och ändå lite, det var något vackert i det i alla fall. Så att jag tänkte att man kan tänka sig att det är som en havsörn som flyger ut över ett hav till exempel, från en utsiktsplats. Arbetsnamnet är Nancy. Och det är en, varför vet jag inte egentligen, men det heter så. Håll till godo. Nu ska vi försöka oss på någonting som är väldigt, väldigt roligt, men ingen av oss kanske är officiellt jazzmusiker, men det här blir ett försök i alla fall åt det hållet. Det blir en blues, och ja, ni får säga här va. Det blir en blues i C-dur som heter Blues for Susanne, till alla som heter Susanne.
Vi ska be att få avsluta med ett stycke av Franz Doppler som var bror till Karl Doppler. Och tillsammans bildade de duon Bröderna Doppler som reste Europa runt under 1800-talet och var kanske dåtidens största flöjtvirtuoser. Franz gick sedan vidare och blev kapellmästare på ett par ställen och Karl var också en mycket skicklig flöjtist men dirigerade aldrig. Här kommer Andante och Rondo av Franz Doppler.